everybody to clap your hands in this place. Come on! Martin Johansson här för MMA-nytt som är här för att intervjua Rami Aziz som ska gå match på Vision Fighting Championship 2 imorgon. Hur känns det? Känns riktigt bra faktiskt. Jag har aldrig varit så avslappnad. Jag har alltid varit så här jättenervös innan dagarna innan. Men nu har det varit lugnt. Ingen skada innan. Hur kommer det sig? Nej, jag vet inte. Bättre planering kanske. Du är inte nervös alls inför vem du ska möta? Klart jag är så här. Men det kommer imorgon. Det kommer säkert. Det är bra. Hur tror du det kommer gå? Det kommer gå med avslut. Marken eller stående. Sa inte du sist att du skulle gå domslut? Du ville gå domslut sist. Så är det. Jag får med det. Jag kanske ljuger för dig, men jag har för med det. Men det blir ingen domslut den här gången. Nej, jag tror inte det. Det kommer gå. Domaren kommer bryta mig. Har du läst på dig motståndare någonting? Nej, vi har mötts innan 3 gånger på grappling. Och det är så 1-1-1 mellan oss. Lika vinst förlust. Så grapplingen vet jag hur det är. Sen står den där. Får vi se. Ja, så det blir mest stående den här gången? Ja, matchen börjar ju stående. Sen får vi se. Det är sant, det är sant. Ja, lycka till imorgon.